Mattias Strand, som sagt, eh, jobbar med, med Microsofts bolag i norra Europa, vilket betyder Norden och Beneluxländerna. Eh, och har varit i den rollen i mer än sju år nu. Jag skulle säga att... Eh, och så jag har ett team då som täcker eh, norra Europa av jurister. Vi är inte så många, men jag kan säga att vårt eh, arbetsområde och våra sysslor har förändrats ganska mycket under de senaste fyra åren. Och det ser ut att förändras ännu mer nu. Jag menar, helt plötsligt, då med förvärv som Skype, så är det helt plötsligt Post och telestyrelsens frågor som blir aktuella. Nocka nu, blir konsumenträttsliga bitar, och marknadsrättsliga. Ni kan tänka er så där, det, det är ett härligt förändligt landskap. Men något som hände då för ungefär fyra år sedan, det var att en lagstiftning som jag alltid har sett lite med skepsis på, så, där, så jäkla kul är inte den, med själva namnet, det är ju det här med PUL. Men det blev då helt plötsligt hur stort som helst, och har varit det nu de senaste fyra åren. Hur stort som helst. Och vare sig jag ville det eller inte så har, har det blivit en av, de, en av de här bitarna som, som jag har tragglat fram och tillbaka och, och behövt borra ner mig ganska mycket. Så vi kommer att prata en hel del om det idag, det är väl tanken. Men jag går in lite mer. För ämnet är egentligen lite vidare än så. Det handlar om eh, alltså molntjänster och juridiken, lite allmänt. så. För det är ändå så att som vi, vi jurister, vanligtvis när vi kopplas in i en transaktion, om det är en licensaffär eller vad det än är, så brukar vi oftast kopplas in på slutet där, bara för att godkänna, och sen så blir det klart. så. Eh, men det vi har sett de här senaste fyra åren det är ju att för köp köparsidans jurister eh, och säkerhetsexperter, integritetsfolk och så där behöver oftast vara med i processen lite tidigare för att det här ska fungera. Det är inte längre det här så att säga, bara stämpelgodkännandet på slutet. Det fungerar ganska dåligt. Det är få som är helt bekväma, för det finns faktiskt en, en rad med legala spörsmål, om man kallar det det. Då, som lite huvudbry lite funderingar kring det här med molnet. Jag kan väl säga lite också att vi har oss själva att skylla lite till det. Jag tycker att vi för 4-5 år sedan, när vi började med det här att prata moln, det, då var vi alla otroligt tända på, framförallt allt alla mina kollegor här i Sverige som jobbar med sälj, så vill man prata, det är det ju ett sånt paradigmskifte. Va? Så man behöver prata om den här fantastiskt nya saken som man säljer. Och vilket det fullt ut är, och det har ni hört om idag på alla möjliga eh, seminarier, om vad det här innebär och så. Men jag är lite då... Från juristhållet vill jag också gärna ta tillbaka lite till att det är många av funktionerna som är detsamma. För slutanvändaren så är det många bitar som, som är jag menar, samma funktioner och upplevelser. Så som du sen spetsar till med molnet. Så. Det är ofta så man brukar se det. Så det, finns en, eh, det behöver inte alltid vara så att det är något helt annorlunda det handlar om. Och Det kommer vi in på mer när vi pratar upphandling och såna här saker. Jag tycker ju bara rakt av att det är hål i huvudet att kunder ska göra en upphandling kring molnet. Molnet är ju ett tillvägagångssätt. Det, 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 liksom, det, är, det är märkligt tänkt att man upphandlar det, bara som en, en egen silo. Det rimliga här det är ju att upphandla funktionerna, vare sig det är via molnet, på plats eller en hybridvariant av det. Det är först då kunderna verkligen kan dra fördel av den här molnlösningen du har när du har alla väder. Det är först då också man som partner har en möjlighet att lägga på sin egen eh, leverans. och, och alltså produktifiera vad man kan göra därmed. Inte bara en och roll, utan det finns en migrering av dataroll, det finns en roll att, att stämma av de personer, alltså frågorna hjälpa till med risk och sårbarhetsanalys. Vi kommer in på en rad sådana här saker. Men det är just alla de där kringliggande bitarna som kommer att behöva hjälp till. Jag skulle också hävda att vi i en tidigare världen, när vi pratade licenser och återförsäljare, och Jag har en bild här, för jag är lite så jag tänker mig det. Mer, vi ska gå in på det alldeles strax. Att vi, vi har tidigare, när vi säljer licenser, bara, då, te, då, då är det en försäljning så är det klart. Så. Med molntjänster, som, som vi kommer in på, då är det är det en prenumeration på sätt och vis. Och Det borde rimligen också mycket av de kringliggande tjänsterna vara på samma sätt. Alltså behovet av hjälp upphör inte vid försäljningen. Så. Det är inte klart. så. Det är en rörlig tjänst. Det är ju så att man kan behöva hjälp att... Som vi också vet så är det här en tjänst som inte är eh, anpassningsbar. Den, den är då eh, konfigurerbar alltså, på visst sätt, men den är inte anpassningsbar. Det betyder ju att de anpassningar man gör till kunden kan man behöva komma att ändra framöver. Hur löser man det från partner? Ja, Kontraktsrättsligt skulle jag säga att det är väl väldigt rimligt att ha det som en prenumeration så man ser till att det alltid funkar. Va? Bara lite allmän, eh, all, allmänna tankar innan vi bara kastar oss in i det här fantastiska ämnet, målet och juridik. Och så innan vi gör det igen då då, ska jag bara också ta den här bilden. Anledningen till att vi har det där snabbtåget här, det är att det är så jag ofta får börja prata när jag sitter med den här advokatbyrå folket på andra sidan när de har tittat på det här och ser ett riktigt problem i, i avtalen kopplat till den här molntjänsten, så måste vi på något sätt också börja prata om vad, vad är det här? Bara rent avtalsmässigt, och, eller vad är det för typ av... Det är ju, det är ju faktiskt så att det, det, man, det man köper här, det är inte längre bilen, det håller vi med om. Det är ju inte så att man som köpar bara, det räcker med att man, man liksom kollar under motorhuven och sparkar på däcken och kanske tar ett testvarv med bilen. Men det är inte heller den här privatstyrda bilen där det blir relevant och har massa krav kring hur chauffören kör och allt det där. och hur sätena är byggda så de passar min kropp och allt det där. Utan det är ju en standardiserat högteknologisk snabbtåg som ska fungera för alla, vare sig du är i tysk, svensk eller ja, vad kan vi säga, dutch, nederländsk. Det ska fungera vare sig du är i USA eller eh, i Asien som svensk. Det ska fungera vare sig du har en verksamhet som, som jobbar med skola eller sjukvård eller bank och finans. Det här är ju eh, en, en transportvariant som innebär att molntjänsten ska fungera så att dörrarna öppnas på perrongen och du kliver på. och Sen så stannar de och, öppnar dörr och dörrarna öppnas så du kan kliva av där du väljer, på de stationer som finns. Men det ingår ju inte i tjänsten då att bära av väskorna från tåget när du har valt perrong och kliver av. Det är ofta en missuppfattning. Jag har haft de här lite smått bisarra diskussionerna när motpartens advokater är högröda i ansiktet och tycker att det är uppseendeväckande att Office 365-tjänst i avtalet här står det ju att vi kommer inte kopiera och lämna tillbaka data till kunden. Då får man börja där. Ja, men vad är det nu? Ni skulle inte stå och skrika på biljettluckan hos SJ om att det är skam på torra land att det inte är någon som bär av de här väskorna från tåget. Det vet man ju att det ingår inte i biljettpriset. Sen om man vill ha den tjänsten så kan man köpa den. Man kan köpa den från oss eller från partners. Det är så man jobbar. Liksom. Så att Det har handlat väldigt mycket den här resan om att man måste göra klart för det, Kära kund eller prospektivet kund, vad är det ni letar efter? Det är, det är inte bilen längre, men det är inte heller den privatkörda bilen. Det är ett an, helt annat pris på det. Det här är skalbar multitenant-variant av ett moln då, som behöver ha den, den teknologi som fungerar för alla. Och då kommer det vara så också, då kan ju inte alla kunder som står vid biljettluckan hos SJ ha sin spes för vad deras säkerhetsnormer säger att de måste ha. Det går ju liksom inte att anpassa till tåget, utan det behöver vara ett tåg som har anslaget. Hur ser det ut hos oss? Funkar det här för er? Vänligen kliv på. Och då fungerar det för alla. Då så, då har vi kört lite det här ö, ö, bakomliggande och lite så där ö, förberedande snacket som... Nu ska vi se att jag kan göra så som, ...som jag brukar ha. Ö, det, ja, där. var bra. Så nu bara slänger vi ut på bordet då. Vad är de här legala frågorna det handlar om? Det vill säga, det jag, det jag tänkte prata med om nu med den här bilden, det är om vi kallar in de här juristerna, de här ljusskygga individerna som ska komma sent i processen, men vi tar det lite tidigare i processen och det kommer de tycka är lite spännande. Sådär. Då kommer de från köparsidan bara, ah, nu ska vi kasta oss in i problemen här. Det vill vi ju inte heller, så låt oss ta det också på ett sätt så att vi, vi boxar in det och gör det ganska klart och tydligt. Men vi behöver inte sopa något under mattan, utan vi kan tydliga med, ja, vi vet, det här är vanliga huvudbripunkter. Låt oss bara ta det från början. Hur ser det ut? Då om vi börjar med den första rutan här, ägande, då är det så att kundens data stoppas in i tjänsten. Man använder den. Om vi tar Office 365 som ett exempel, då är det så att kundens data, det är ju, och det är en väldigt vid definition i avtalen, då, customer data, det är någonting som ligger kunden väldigt varmt om hjärtat och det är väldigt viktigt. Det förstår vi också. Det finns inte någon som helst äganderätt som Microsoft som molnleverantör Tar, tar sig an vad gäller datat. Vi vill inte veta vad det är i boxen, så att säga. Vi bara levererar boxen, det vill säga transporterar det där snabbtåget och det räcker så. Och vi, det är inget ägande, utan vi, vi får bara använda oss av datat för att utföra tjänsten. Då. Väldigt viktig punkt. Och, punkt och vi kommer tillbaka till det. då. Så den punkten kan man ganska snabbt, snabbt lugna med. Ingen fara. Ägandet kvarstår. Det finns inga äganderättsanspråk vad gäller er data. Punkt två, gällande lag, den är lite sådär, eh, så Så att, att man får ha förståelse för att eh, det blir komplext här. Det är en komplex värld och det från juristens håll så blir det lite... lite eh, vad kan man säga? Lite darrigt på något sätt. När man vet att, ja, okej, okay, vi är ett bolag i Sverige och så ska vi kontraktera en molntjänst från en spelare som Microsoft. och Licensgivaren är då Microsoft Irland. Ja. Och Det är ju samma som idag, det jag menar Klassiska licenser är också så. att Det är Microsoft Irland som är licensgivare, så det är inget nytt. Och avtalen är under irländsk rätt, för det är vad licensgivarna har. så det är inget nytt. Eh, men, men det kan ändå vara så att det här blir lite extra komplicerat nu när det är molntjänster. För då förutom det faktum att du har en licensgivare där så har du även ett, datacenter, ett fysiskt datacenter som står någonstans som inte är i Sverige. I det här fallet, då, om vi tar Office 365, Nederländerna och eh, Irland. Då, då är det ju en typ av jurisdiktion vad gäller liksom själva datacentren också. Det, här, det är så landet ligger, det är så det ser ut. Och, och jag, här kan nog vi jurister bara... Vi får bara acceptera också att den tiden när vi kunde bara ruta in och säga ett lands lag, vi kommer inte behöva exponeras på något sätt annars, den, den finns inte där, utan du, vi, vi har ett internet som är worldwide. Vi har teknik som tar oss över gränserna, så det finns fler jurisdiktionsfrågor som kommer in. En av de lite mer hårigare frågorna kring det här med jurisdiktion, det blir nästa kvadrant. Utlämnande av data till myndighet. Och det blev extra spännande, eller känsligt eller problematiskt, hur vi nu vill se det. Och det var väl 6 juni, om jag inte minns fel, i, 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 i fjol här, när den här eh, eh, Snowden-frågan dök upp på tapeten och blev en, en het potatis. Och då, då, kan jag, då kan jag börja med att bara rensa bordet lite där också. Vad gäller Snowden, NSA, Prism och hela den debatten, och Microsoft som en molntjänstleverantör, då har vi gång på gång och vi är hur tydliga som helst med det faktum att Microsoft lämnar inte ut nycklar, bakdörrar, sniffningsmöjligheter kring kundernas data. Microsoft har inte och ska inte vara med i någon, något nätverk, kallat Prism då, som frivilligt lämnar ut data. Det eh, har vi tagit avstånd från. Det vi säger är dock att vi har en, vi har en del i det vi gör i och med att vi är verksamma i varje land i stort sett i världen, så har vi också ett... Eh, vi, vi svarar upp mot krav från den myndigheten i det landet som kräver ut information i eh, alltså brottsbekämpande ärenden. Det kallas law enforcement. Så, så det gör vi i enskilda ärenden där polis och åklagare, exempelvis i Sverige, kommer till oss och säger att hörrni, det här Hotmail-kontot, vi har anledning att tro att det har begåtts en våldtäkt och att den är kopplat till det här Hotmail-kontot. Vi tittar på det, eller vi har en advokatbyrå som jobbar med det åt oss för att det ska vara en totalt korrekt eh, process kring det. De tittar på det och säger då, ja, faktum är att det är en brottsutredning kopplat till det här kontot. Det finns då eh, ett brott där mer än två års fängelse är stadgat i straffskalan. Det betyder att det är allvarligt nog så då finns det möjlighet att lämna ut. Det som brukar lämnas ut i IP-loggen till Hotmail-kontot. De här frågorna det har rört, och det är tråkiga fall av våldtäkter, som jag säger, det var skolbomber, det var sådana här saker som jag tror att alla vi här i det här rummet i alla fall håller med om, att det, det, finns, det finns klara skäl och en, en rimlighet i att en enskildes integritet i det enskilda fallet får ge vika för ett viktigare ändamål, alltså brottsbekämpning, eller förebygga fara eller komma till rätta med någonting som har gjorts. Då. Det, det är det som kallas Law enforcement. Och det Sådana ärenden svarade vi upp mot och då, halvårsvis ger vi ut en rapport som heter då Law enforcement report. Microsoft Law enforcement report. Som det finns en, man kan komma åt via en länk då på nätet. Och Den visar då alla de tusentals ärenden som vi har och hur det ser ut. Då. Det, det den här NSA-frågan handlar om, det förstår ju alla här också, att det är ju inte de här fallen av, av skolbombar och så där. Det är inte det som är problemet. Utan det som, som har varit frågan, det är när man från amerikanskt håll, amerikansk lagstiftning, tittar på den typ av brott det handlar om när det är spion och terrorismverksamhet. Och helt enkelt, terroristbekämpning under the USA Patriot Act, eller den här FISA-lagstiftningen. Eh, och då, är det så, då har det varit så att vi har blivit belagda med munkavel. för vi får inte då säga om vi har fått en förfrågan att lämna ut under sådana typer av... Det kallas National Security Letters. Det har vi processat mot amerikanska staten, för vi har emot att vi inte får säga hur de, de fall där vi... Alltså antalet fall vi får för att peka på hur lite det är. Från och med nu, för det är väl en och en halv månad sedan, så fick vi igenom vår talan mot amerikanska staten. Så numera får vi ange hur många det är, inte bara då det här spektrat av hur många fall det är. Så numera ingår det då i den här Law Enforcement-rapporten, även de ärendena. Så här skulle jag säga, i samtal med kunder, när man pratar om sådana här saker, så är frågan om utlämnande av data till myndighet. Det är nånting som görs under strikta processer kring eh, alltså polis och åklagarverksamhet i brottsfall. Och, eh, det finns ett uppstyrt förfarande och allt tydliggörs då i den här halvårsrapporten för att visa precis det vi gör. Det finns självklart eh, syn på hur amerikanska staten agerar i såna här ärenden. Ingenting vi kan eh, ju, göra någonting åt men att vi propagerar och pratar mycket i våra bloggar idag om just det här med vikten av att amerikanska staten är mer öppen. Eh, frågan om, om NSA och Prism skulle jag säga att jag veteligen, jag har ändå ganska många jurisdiktioner som jag jobbar i, vet inte om en enda en transaktion där det skälet har varit till att man inte kom vidare i affären. Vanligtvis, om man får ställa den om man är i en sån diskussion, det handlar ju om att om, om vi säger att det här är problematiken, det här faran för USA Patriot Act. Eh, hur ser det ut idag då? Har ni inte precis samma exponering för de frågorna? Vad gör målet till och från? Gör det någonting i det hela? För det handlar inte om var datacentren ligger. Det är ju inte det, utan det här är en long-arm jurisdiktionsfråga, där amerikanska staten anses ha en lång arm, så att säga, kunna hävda att det är deras lag som gäller. Utan man börjar med att säga, hur ser exponeringen ut idag? Målet gör varken till och från i den frågan, så låt oss titta på realiteten. Och faktum är att oftast när man säger så och, säger att det, och man pratar med en kund om att det är ett problem, då får man börja med att säga att då bör ni rimligen börja med att avinstallera er telefonväxel och sluta använda telefoner. För det är ju där det börjar, liksom problematiken. här så. Självklart är det så att vi ser att kunderna i molntjänster, de har enormt mycket krav och syn på hur saker och ting ska vara. Men börja alltid med att jämföra med hur det ser ut idag. då? Jag menar det här serverrummet som ni har idag, hur, har ni, hur är det så säkert och mycket bättre än den här? Världen? Och Det blir nästan alltid så, det är lite lustigt, att, de, att man, slut, man, man, man inser på slutet att det här molnupplägget det uppfyller kraven på ett helt annat sätt än vi kunnat förbereda idag i vårt egna. Det, det Jag pratade med någon som jobbar med de här frågorna hos som sa att vanligtvis brukar en kund och då inom offentlig sektor börja med någon slags, de enkla användarna då som inte jobbar med så svår data, så att säga. Men när de väl har börjat med projektet då börjar de komma på att vi, tar, vi börjar andra änden. Vi tar de riktigt svåra, de här heavy workers, där det är mycket viktig information. och så. För det är ju faktiskt det vi har verktygen till för i Office 365. Det är om det. Det är en fråga i alla fall som... som det, man får ha förståelse för att det är problematiskt och det är någonting som kunde kan behöva prata om. Man ska inte vara rädd att prata kring det heller och ta upp såna här frågor. Hur ser det ut idag? Vad är det som blir sämre och bättre? och Och så vidare? Och finns det inte annat som man bör titta på som ett första steg i så fall? Det är i alla fall så vi gör. Sen så titta på den här Law Enforcement-rapporten och så vidare. Det var det. Nästa ruta, upphandling. Det är ju ett... Eh, ett ett besvärligt område, skulle jag säga. Där har vi, och då tänker jag mest offentlig upphandling. Lagen om offentlig upphandling, LOU, sätter upp ett jätterigoröst och komplicerat system för hur myndigheter ska göra det här. Så vet vi att i Sverige så har vi jättebra så att säga, äh, lite, lite, snabb, äh, lite enklare förfaranden. De här äh, inköpscentralernas ramavtal, där man gör avrop ifrån. Det är ju gudabenådat, och vi kan alla vara väldigt glada över att det har funnits. Det är bara det att molnet finns inte mer om de där. Det finns då ett halv, halvdant ramavtal för molntjänster som inte används alls. Och jag förstår det. och Det är precis som jag säger, att göra en egen ram kring molnet som inte är en funktion så bara. Och I synnerhet också om man specificerar den, den ramen som en molntjänst som då skulle vara någon slags kiosk som bara är browser-only och så vidare, med, med den typen av, för att kunna jämföra äpplen med äpplen. Och så där. Det blev helt ointressant. Så situationen som vi har idag är ju att Kammarkollegiet och SKIs avropsupplägg vad gäller programvaror inte omfattar molntjänster. Därför behöver då kunderna inom offentlig sektor göra en egen upphandling för molnkomponenten. Det är ju hur komplicerat som helst. Det vi kan göra här det är att bara hjälpa så mycket som möjligt med hur kan det se ut. Vi har ett par offentliga kunder som har gjort fullt ut sådana här upphandlingar. Statens fastighetsverk och vi har andra också. Det är lite så vi får dela med oss, för här behöver då kunderna hjälp i att bara hur skissar vi upp det här? Hur gör man en upphandling kring den här biten? Inte helt lätt, och det är väldigt mycket jobb kring det. Men jag tror att man från partnerhåll... Om man tittar på det här med målet upphandling, så har man mycket att vinna på att hjälpa kunderna innan de börjar med själva går in i fasen för att upphandlingen påbörjas, för då får man inte prata mer om. Men innan dess kan man faktiskt dela med sig och hjälpa till så att det finns en bra struktur, så att det blir rätt tänk kring det här. Det kan ju faktiskt vara så att det man upphandlar här, det kanske inte är just då molntjänsten, det är en bakomliggande bit, men det kan vara väldigt mycket av det här kringliggande. Eh, biten som det kan vara relevant för myndigheterna att upphandla. Det kan ju faktiskt vara så att myndigheten har licenserna redan och allting är klart och sen så vill upphandla helt enkelt att ta eh, Office till molnet. Jag menar, det är ingen säger, jag säger inte att den biten fungerar, men det här behöver var och en av kunderna att själv ta ställning till hur yxer upp den här elefanten och gör en upphandling kring det. Den är svår, den är jättesvår. Eh, jag lite kort om upphandling. Och vi, jag glömde att säga det, avbryt gärna om ni har frågor, annars kan vi ta det lite efteråt. också. Och Då har vi en fråga. Ja, det, ja i, precis. Det är en bra fråga. Det är inte så att den skiljer sig på något annat sätt. Det är fortfarande en upphandling av någonting som är besvärligt. Det problematiska här är att vi har ramavtal och allting kring licenser som är en del, då, men så fort de går över till molnet då får det inte finnas med där. Så Då tänker vi oss den typiska sektorkunden som har alla licenser och så vidare. Och de har redan då en... En, en spla partner utsedd. Och så ska de, för att de ska kunna gå till molnet måste de göra en upphandling kring eh, den komponenten att det är molnet. De kan inte ha två, eh, två partners som ska göra de här bitarna. Hur ska de tänka då? Där skulle jag bara säga att den som kan våra system och, så där och hjälper, de upphandlingskonsulter som hjälper till här, de skulle kunna skräddarsy det ganska bra och säga att okej, okay, det vi upphandlar, det är en... en, en, en Systemintegrator, eller alltså en, en, en partner helt enkelt, som hjälper till med en rad, Alltså, eh, migration, eh, risk och sårbarhetsanalysarbete och allt det där kringliggande, som också antingen är eh, en, en licensåterförsäljare eller kan underkontraktera den licensåterförsäljare som kunden redan har. Så att man liksom mejsar in det på rätt sätt. Här är det ju osådd liksom, mark, så att här gäller det bara att testa sig fram. Och det är svårt att säga hur man får göra det idag bara. Men det är ett spännande område. och vi har, eh, Jag gör mycket för att jag, jag tycker det här måste... Istället för att bara säga att ingen vet hur man gör och alla går i ring så behöver ju, det behöver ju vara lite, lite aktivitet och tänk kring det. Så vi har ett seminarium nu på tisdag, det är i morgon i något som heter ADB ger vi mest jurister och upphandlingsexpertis då, kring det här med upphandling och målet. bara för att dela exempel. och sådär. Jag tror att det är väldigt viktigt att, att såna här saker börjar komma upp på banan lite så man hjälper kunderna, för de sitter i en besvärlig sits. Det, eh, vi går vidare. Efter upphandling, inlåsning. Typiskt av sån här saker när saknar, eh, man från juristperspektiv tycker att det är... Eh, Ja, det här med outsourcing... är ju Det stora problemet med outsourcing det är ju att man låses in och det är jävligt svårt att komma ur det, vilket är inte är så konstigt. för det är ju En, en outsourcing-partner investerar ju väldigt mycket i det för, för att göra det skräddarsytt för kunden, så då blir det så. Det, det man behöver påminna om då, att alltså Office 365, Windows Azure och de här bitarna det är ju ingen inlåsning i den biten på den, i den bemärkelsen, för det är inte outsourcing så. Det ska ju gå att kliva på och kliva av perrongen när man själv väljer. Det är inte så att den är skräddarsydd för en. Det finns ju inte det, den biten som en, ett private cloud eh, då istället har. Utan det är en större flexibilitet. Plus det positiva då i Microsofts molntjänster, som innebär att man som kund faktiskt då i ett Enterprise-avtal så bestämmer du som kund vilken del du vill ta till molnet. Du kan ju börja med en komponent och sen flytta över mer efter ett tag och ta det successivt. Du kan välja just den här och så kan du faktiskt växla tillbaka och tillbaka till on-premise om du gör en värdering och tycker att det här är inte det jag vill ha utan att då slänga bort gjorda licensinvesteringar. Det är kvar i samma så att säga. Enterprise. så. Och Det där tycker jag är en styrka om man börjar tänka på det mer på det sättet. I alla fall. Ansvarsbegränsning, det är en typisk sån här juristfråga. Det är vad, vad, vad som står i avtalen. Och Där måste vi vara eh, tydliga eh, Upfront, Frågan gäller alltså, vad kan kunden stämma Microsoft för om det händer något med deras data? Så att datan läcker ut, så att datan försvinner och sådär. Och Då får man säga så här, att full förståelse för att den här kunddatan som används i molntjänsten den kan ju ha enormt värde. Den kan vara hur viktig som helst för kunden. Så är det ju bara. Men vi vill ju inte veta vad som är i den här boxen. Det är en FedEx-box som vi levererar bara och vi vill inte veta, ingen egenskap och sådär Men det innebär ju också att när vi inte vet och inte bryr oss om vad datat är då kan det lika gärna vara ren idiotidata som jättehemlig, jätteviktig data. Det är för oss helt egalt. Så vi kan inte heller då sätta ett pris på att ah, om det är just den typen av data som läcker, då, ska, då kan ni stämma oss för helt obegränsat skadeståndsansvar. Utan för oss så är det, det, det är ett totalt kapp. Alltså ansvarsbegränsningen är då taket vad kunderna kan stämma oss för, är vad kunderna har betalat för molntjänsten föregående år. Det är en affärsfråga helt enkelt. Det är prissatt för det. Vill man ha mer, då får man ta en försäkring på det. Det vill egentligen så, för skulle vi försäkra för all typ av data och all typ av dynga som en kund har i sina molntjänster, sådär, och göra, då blir det ju inte ett bra pris. Då då handlar det ju om, då har du inte gjort den bedömningen som kund, sådär, utan då blir det ett, pris, samma, ett högt pris istället för allt. Så Det man brukar säga här är, att det är lika bra att vara tydlig med det där. Det är en ansvarsbegränsning. Man, eh, men då får man återigen, och det tycker jag kan vara ganska bra... Jag, den, den funkar ju inte alltid, men när man ändå pratar med kunden och säger okej, okay, hur har ni det idag då? Om vi då har den här typiska kunden som är jätteupprörd över det, det faktum att Microsoft har mage att sätta ett cap på sin ansvar. Betyder det att vi inte tar ett ansvar för det vi gör? Liksom? Det är ju upprörande. Då får man ändå vända på det och säga, ja men hur ser det ut idag då? Då har ni det här serverrummet, eh, om vi tänker oss det fallet att det inte hanteras av någon annan, utan de hanterar det själv. Vem är det ni ska stämma då? Ni stämmer ju inte i er egen it-avdelning. Så då får ni inte en spänn, eller hur? Man eh, kan inte lugga heller en flintskallig, så det ger väl ingenting heller. Här har man Microsoft, Det är en ganska schysst eh, spelare att ställa ett krav mot. Och Då får man acceptera att det är kappat också. Lite så får man ta diskussionen. Och man ska vara lite så krass. Eh, var det en fråga? Jättebra fråga. och Det är en utmärkt övergång till nästa punkt, SLA. Då, Service Level Agreement, som man får på Office 365 eller Windows Azure eller CRM Online. Då, som är, och det är precis den. För I avtalet så finns det en garanti. Garantin är den upptid som finns i SLA. Och SLA säger då att vi garanterar då en upptid på 99,9 procent av tjänsten. Och det är per månad. Är det så att det är en avvikelse från den upptiden då, gör kund, då är det inte så att kunden stämmer oss för ett garantibrott, utan det är ett, ett, ett vanligt supportärende. Man, man gör en claim i ett supportärende och så får man krediterat på nästa månads faktura, om det skulle vara en sån avvikelse. Då. Så det är oftast ett sätt. Även det kan man faktiskt, då, från ett partnerperspektiv, titta på. Det är någon, ett arbete som man kan hjälpa kunden med att följa upp i såna ärenden också. Yes! Precis. Precis. Så det finns ju ett så att säga ett... För, från vår sida har vi ju ett tak. Liksom. Yes, det stämmer. Men med det, med det är bra att komma ihåg att ansvarsbegränsningen är en bit. Liksom. Så är man jätteförbannad som kund och kan man stämma upp till taket i ansvarsbegränsningen så kan man kräva ersättning under SLA. Liksom. Det är de två, två vägarna man har. Sen kan man ju stämma allmänt under avtalet också, men det är, slår i taket i alla fall ansvarsbegränsningen. Om det inte är någon av de få punkterna som inte täcks av taket. då. Eh, men vi behöver inte gå in på de detaljerna. Rent allmänt så är det taket gäller för molntjänsterna, kan man säga. Eh, yes. Jag har en fråga till. Jag vet inte om det är rätt forum för den, men vi har en kund som, som, kör, eh, som kör CRM online. Mm där det har varit eh, en del utmaningar kring funktionalitet att den har slutat att fungera och kunden lägger upp supporten. Och, det, och då undrar ju kunden då, eh, vem, vem står för det här? Mm. Eh, och det är ren standard funktionalitet då. Alltså det är egentligen kopplat till frågan vilka garantier som finns i upptiden. För att det är så med månadstjänsten att det sker kontinuerliga uppdateringar. Ja. Och det Då kan det bli någon funktion där i de uppdateringarna som slutar att fungera. Ja. Och Det är ganska tricky. Och Jag kan tänka mig det. Det är en sak som... Jag vet hur det står i SLA, det är att alltså det, det som är en avvikelse från den 999 då, det är allt som inte är planerade downtime. Då säger vän av men då att det är bara att vi planerar en downtime liksom varje vecka, då, en långt avsnitt, och göra allt möjligt. Det på, alltså teoretiskt skulle vi kunna göra så, men det är självklart så. Man, så kan man inte göra för att ha en fungerande molntjänst. Men det är, kunden får inte betalt tillbaka för det som, det som är eh, alltså in, inplanerade eh, händelser. Så. Men om det är en funktionalitet som är fel och det ligger nere, då anser jag då, då är det ju en SLA-fråga med downtown. Det låter det som. Då kan han kräva en kreditering på det kommande. Det låter som som ett sånt ärende. Ja. i många fall man kan se det här, du kunde ta extra försäkringar just för att har data som är så pass viktig så att du att ska man ta men den här Office 365 och yeah. ska man också kunna typ hem? Just det, jättebra fråga. Eh, frågan alltså, är det många kunder som tar någon slags extra försäkring kring data? Eh, nej, och jag tror att det är svårt att få tag i en sån försäkring. Eh, om du har jätteviktig data så, här, så är det svårt att se vilket försäkringsbolag som skulle våga försäkra det. Det är ju en väldigt het potatis på något sätt. Men det är möjligt, jag, jag vågar inte utesluta på något sätt. Men där, där är det... Det blir oftast en av de här cloud qualifier-punkterna man får ta. Kunden måste i slutändan vara bekväm med det faktum, den risken det innebär. Och att det inte blir... Det finns inget sätt att få tillbaka vad det här var värt för dem. Det är inte riktigt så den världen fungerar. Då Om det är det man behöver försäkra sig om, då bör man ha någon slags speglad backup. Eller och att man löser på såna saker, på såna sätt. Jag tror mer, och där kan man som partner också försöka hjälpa till att identifiera. För det här med molnet och multi solutions är ju lite av en skalbarhetsfråga, prisfråga. Och Då kan man ta de bitar, och man kan lyckas liksom separera då så att det som verkligen känns som extremt viktigt att man speglar och har det lokalt på något sätt som en backup. Eller se till, det finns ju backup-lösningar i systemen också. Lite för praktiskt för att jag har, jag har inte så bra koll på alla de bitarna, men, men det är en bra fråga. och Jag, jag, jag tror att det är en, det är en sån här diskussionspunkt som man har inför affären. Hur, hur pass bekväm är man med målet. <hör> vi ska se. Ja, det var ansvarsbegränsning och så SLA. och Då kommer vi faktiskt till den, den punkt som, som är då lite det som vi egentligen skulle prata om. <hör> så här. En timme senare. Nej, men, och det är personuppgifts och integritetshanteringen. Och om ni inte kommer ihåg titeln på presentationen här var ju alltså privacy som en funktionalitet. Integritetshjälpmedel eh, som en funktionalitet. Och det är ju det vi har insett under de här fyra åren. Jag var hos Datainspektionen då för fyra år sedan tillsammans med vår NTO här i, i Stockholm. Och, och vi berättade för dem vad en molntjänst var. Jag visste knappt det då heller, så där, men, men de visste ännu mindre. Och de var så smarta som Datainspektionen ändå är och, och tänkte att Jaha, det här är nog bäst att vi börjar med att lyssna på innan vi uttalar oss. Så där. För att det är ju så, om Datainspektionen inte är försiktig, då uttalar de sig och sen så har de förbjudit internet för all framtid. De måste ju verkligen veta vad de säger. Eh, och Det gör de. och Det sättet de valde att göra det på det var att de satte upp tre case. Då. Det var 2010 jag var där och träffade de. 2011 då plockade de upp tre case. Jag vet inte om ni kommer ihåg dem. Det var Salem, Brevo och så var det då Enköpings kommuns användning av Dropbox. Så det var en, en eh, SAS-tjänst, en jas tjänst och en PAS-tjänst som de tittade på. Vi, vi går in på det här vad Datainspektionen säger och så där alldeles strax. Nu tar vi lite av de här grunderna vad gäller PUL och integritet. Då. Men jättegrundläggande bara, att vi bara diskar igenom det snabbt. Alltså, vi har ju pratat om kunddata. Det innebär att då har vi, alla kunderna har då, eh, alltså datasubjekt. Det är de enskilda användarna. De är ju datasubjekt. Sen så är kunden då, personuppgiftsansvarig. Så Kunden är ansvarig för hanteringen av alla deras datasubjektsdata, det vill säga personuppgifter. Uppgifter om en person. Det kan vara namn, telefonnummer, adress, eh, hälsotillstånd, vad det nu är. Någonting som kan kopplas till en individ. Då. Det är varje kund fullt ut ansvarig för, att den hanteras rätt och inte missbrukas, läcker, vad det nu är. så. Och varje, eh, varje molntjänstleverantör är då biträde, ett personuppgiftsbiträde, till kunden som är personuppgiftsansvarig. Så Vi har tre parter som är viktiga. Alltså. Datasubjektet, som är de enskilda som liksom vars uppgifter det handlar om. Sen har vi kunden, som är ansvarig för de, alla de här figurerna. Och så har vi molntjänstleverantören och även partners som hanterar datan. Så är det ju. Som är biträden. Microsoft är alltså ett biträde i alla våra molntjänster till här. Eh, Data eh, processor, säger man på engelska. Data controller är personuppgiftsansvarig. Så controller och processor. Då har Microsoft datacenter inom EU numera. Så att det är med eh, väldigt lite avvikelse, backup och så vidare i USA, på vissa begränsade delar, eh, så är det datacenter på Irland och ett eh, i Nederländerna, som sagt. Men frågan om eh, att, att personuppgifter eh, så att säga, också kommer utanför EU, om vi bara kallar det kommer utanför EU, är, är ändå relevant. För det är faktiskt så att från PUL-perspektivet så ser man det också så att även om de här, våra datacenter ligger i EU så är det ändå så att Microsoft har support för Officer 65 eller för den här tjänsten gentemot kunden som kan accessa kundens data från Indien, från USA eller från ställen där vi är för att kunna ha den här 24-7-supporten med de bästa människorna i världen hos oss som kan kunna jobba med det. Den biten att vi har förbehållit oss den rätten i avtalet gör att även om vi har datacentren i EU så transfereras data, liksom under PUL-begreppet, till tredje land. Då behövs det kontraktuellt skydd för kunden. Så säger PUL. I och med att det sker en typ av transferering till tredje land bara för att tjänsten är 24-7 och det kan vara access utifrån så behöver kunden kontraktuellt skydd för det. Och Då kommer vi in på de krav som som, som kunden, kunden har som de behöver uppfylla. Och jag, vill, jag brukar bara enfasera just det här att det är en checklista. då. Det handlar inte om att vara bäst i hela Sverige på att ha liksom, det coolaste eller längsta personuppgifts Här vill ju kunden bara ha en file som säger att de gör sitt jobb. Sådär. Check, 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 done. Det är mycket bättre att lägga krutet på de här affärsfrågorna kring pris, capen och de där bitarna. Det är ju affären. Det här är ju liksom... Gör det enkelt för, för deras figurer på, sälj, på köpsidan så att de ser att ja, det här är ju genomtänkt och bra. Check, check, check. Bra. Vi lägger en file, då har vi gjort vårt jobb. Så är det ju egentligen. Men den här listan är ju ändå lite svår. Och Det har inneburit jättemycket jobb eh, de senaste fyra åren. Eh, och vi har, vi har turnerat, träffat alla datainspektioner, haft haft diskussioner. Om vi går tillbaka till hur det såg ut 2011. Som ni kommer ihåg, då, så sa Datainspektionen i Sverige att, eh, till Salem att nej, nej, er, er avtal med, med Google håller inte måttet alls. Eh, åtgärda. Och så tittade de på brev och sa att ja, det ser bra ut, men ni har inte listan på underleverantörer och ni ser inte ut att kunna ha tillgång till loggar. Så skaffa det och så tittar vi tillbaka. Vi hjälpte då Brevo i det caset och Brevo och fick godkänt av Datainspektionen så det blev klart. Där här Enköpingsärendet var ett icke-ärende, för de vågade inte säga att de använde dropbox till någonting i princip, så det blev så där... Ja, inget hände. Men Salem har ju seglat vidare, som vi vet, och det har liksom på något sätt också satt upp en ram för hur man tittar på det här. För en väldigt viktig bit är, det är ju personuppgiftsbiträdesavtalet. Det är alltså instruktionen mellan biträdet, eller snarare mellan ansvarig och biträde. Hur ska min, per, mina personuppgifter hanteras här? Och då är det så, vi måste ge ut ett standardiserat sådana här personuppgiftsbiträdesavtal. Det är på engelska, men det beror, behöver uppfylla alla de här punkterna som Datainspektionen förväntar sig. Men, då räcker det inte med det, för vi har den här tredje landsproblematiken också. Då pratar vi om Safe Harbor tidigare, som är en certifiering som också gör att det är möjligt att, eh, så att säga, låta amerikanska enheter, Microsoft i USA, ha hantering av, ärendena, eh, av informationen också. Men utöver det så är det ett krav på att det finns de så kallade EU-standardkontraktsklausuler som man också ger till kunden. Det vill säga, vi ger ett personuppgiftsbiträdesavtal och så ger vi EU standardkontraktsklausuler som är som ett personuppgiftsbiträdesavtal, men det är ett extra, lite längre, med ytterligare så att säga, kontraktuella åtaganden från vår sida att vi verkligen ska ta hand om de här personuppgifterna på rätt sätt. Det här har ju då ju varit en diskussion, och det var en diskussion under lång tid, för det handlar om hur sätter man ihop de här avtalen, hur ska strukturen se ut, och vad ska finnas med i personuppgiftsbiträdesavtalet. Och det, det positiva här nu var ju att så, så sent som i andra april i år så fick vi ett eh, godkännande brev från EU som säger att vårt upplägg med personuppgiftsbiträdesavtalet och eu standardkontraktsklausuler, det fungerar enligt EU-rätten. Och då, eh, Det är ju EU-direktiv på det här området, så det är ju också vad som har implementerats i svensk rätt. Det var oerhört viktigt för oss, och framförallt det, det Sista punkten när de säger, för det är det här artikel 29-gruppen som är alltså samtliga eh, personuppgifts... Eh, datainspektioner i EU som har som en nämnd, så att säga, som jobbar med den här månfrågan och har gjort det väldigt mycket. De jobbar inom andra integritetsfrågor också. Då, men när de säger att the working party, det vill säga det är artikel 29-gruppen, thanks Microsoft for the constructive collaboration that leads to these positive conclusions. Jätte, jätteviktig. Och det var en process, alltså. Oj, oj, vad vi pratade om saker alltså under den här tiden. Bara att ta ett exempel. En fråga som kom upp i början var ju det faktum att ah, vi måste ju ha avtal med våra underleverantörer, med de här eu med dem. Men då ville ins inspektionerna att vi skulle ha ett sånt avtal för var och en av våra kunder, med var och en av våra underleverantörer. Så snälla ni, ni förstår att det blir ett par miljoner avtal per stackars underleverantör. Det kommer inte de att kunna hantera och det ger ingenting. Det är bara liksom nonsens. Och så Till slut så, så får vi igen när de förstår att det räcker med ett avtal per underleverantör för det täcker ju alla våra kunder. Det är så vi kontrakterar. Så Det har varit en, process, en mognadsprocess och en diskussionspunkt väldigt mycket. En annan exempel på hur vi har behövt jobba är frågan om revisioner. Då kan man ju säga så här, Generellt sett, från pulperspektivet så är det rimligt att man som kund, det vill säga ansvarig har rätt att göra en revision i de här datacentren. Det är bara det att i och med att det är hundratusentals kunder, eller i alla fall tiotusentals kunder i samma datacenter så blir det ju totalt galet om alla ska springa runt där och göra revisioner. för Då gör man det på varandra, så kan vi inte hålla någon ISO-certifiering alls och så blir det helt osäkert istället. Och det har Datainspektionen också. Liksom. ja Det förstår vi också. Det, det skulle vara en total björntjänst om vi, ni hade, det fanns en sån rätt. Så det, Då går man med på det upplägg vi har idag. så alltså att Microsoft bekostar då en tredjepartsrevision. Eh, eh, det är Deloitte, eller en av de stora revisionsbyråerna, som gör en revision på våra vår privacyhantering i datacentren på plats och så finns det möjlighet att beställa ut de rapporterna från kundperspektiv. Så har man så att säga gjort det jobbet också. En annan bit är eh, eh, om vi tar det här med underleverantörerna. Det var länge en fråga som var... Då, vi har ju nämligen något som heter vårt Trust Center, eller Säkerhetscentret. Som, som samlar information genom varje en av de här tjänsterna. Och på det så lägger vi upp en full lista på de här underleverantörerna. Och då sa Datainspektionen att ja, det, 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 det är bra, det låter fint, men det är bara det också att eh, ni kan ju lägga till, och vad gör kunden då? Ja, då sa vi att då, då lägger vi upp ett förfarande där, där, där man kan få en notifiering som kund två veckor i förväg om det sker en ändring av underleverantörerna. Uh, och, och Du sa okej, okay, vi fixar det, det ordnar vi. och Sen så kommer då artikel 29-gruppen tillbaka och säger, men vet ni, det, det räcker inte. utan Det måste också finnas en kontraktuell rätt för kunden att avbryta avtalet om de inte gillar att ni lägger på någon ny underleverantör eller gör en ändring i den listan. För Det är ju rimligt. Okej, okay, vi förstår, det bara att acceptera. Vi har, Microsoft har då valt att vi måste gå till mötes här och få det här att fungera. Så då har vi då i avtalen, en sån struktur. så att Även om den är väldigt teoretisk, det tror jag de flesta håller med om, att man inte bara kliver av ett molnavtal så, där, så enkelt för att man inte gillar den nya underleverantören. kanske. Men den möjligheten finns i avtalet och den behövde finnas. Det är ändå så att det kan vara så att vi börjar använda oss av Hells Angels och då vill man kanske som den här kommunen inte, inte, inte använda den molntjänsten mer. Eller så är det väl just därför man vill använda när jag tänker efter. Det borde det allra säkraste systemet, för det datacentret. Eh, det, i alla fall, det jag ville säga här var bara att det har varit väldigt mycket jobb de senaste fyra åren för att jobba och, och ha en fungerande bit. För det är, det är inte heller positivt om vi hade gått med på alla ändringar och bara skrivit i avtalen, så fungerar det inte bak i, i arkitekturen, strukturen. För det, det har varit en lärdomsprocess tror jag, för alla parter, även för artikel 29-gruppen och Datainspektionen. Att, ja, men det är ju det här standardiserade tåget. Det är inte en individuell bil som du kan göra om för varje kund. Så är det bara. Och det har funkat, tycker vi. Då. Och, och, eh, och det, det Vi har gjort det, att vi tagit salen beslutet och de kravpunkterna på personuppgiftsbiträdesavtalet och sa bara, här finns det i vårt personuppgifts Det är på engelska, men bara som en guide för att göra det enklare för kunderna. Så. Här finns det, och där säger den, den säger det under den punkten. Det är ganska bra att ha en sån checklista bara, för att hjälpa till. Så bara jättekort för att repetera, vad erbjuder vi då såna, som såna privacy-komponenter för att hjälpa kunderna? Det är fyra saker. Det är ju dels eh, Safe Harbor som jag nämnde. Oj. Jag gick åt fel håll. Personuppgiftsbiträdesavtalet, EU Model clauses och de här säkerhetscentren. Och Trust Centers. Och det är helt enkelt bara en samlingsplats, vare sig det är då Windows Azure, CRM Online eller Office 365, som ska ha all den information som kunden behöver för att göra en rimlig risk och sårbarhetsanalys kring tjänsten och sitt användning av data i sin verksamhet. Och Då ska den ha så mycket som möjligt kring sekretess, transparens, verifieringar, certifieringar, säkerhetsstrukturerna, alltså tvåpartsautentisering, alla de där bitarna, så mycket som möjligt. Och det är samlat under var en av säkerhetscentren. En väldigt viktig bit i det här, om vi tittar på Office 365 Säkerhetscenter, det är det där det står då om vad vi får göra med kundens data. Det är ju en av de här bitarna som har blivit en av de viktiga bitarna, om vi sen kommer gå över till vad Datainspektionen säger. Det är ju att det får inte, fungera, det får inte vara så att en molntjänst ger en, ger en möjlighet för, för, för eh, molntjänstleverantören att dra för, de, använda sig av kundens data för att eh, komma med nya affärsidéer, sälja reklam, göra någonting eller ens utveckla tjänsten, förbättra tjänsten. Det är inte tillåtet, för du har inte de här datasubjekten givit godkännande till. Utan det, och det, så det kan ju inte den personuppgiftsansvarige säga. Hörni, alla de här är okej okay med det. Det går inte, det fungerar inte så. Utan det går inte att göra. Därför behöver en molntjänst ha en separerad form för kommersiella tjänster och konsument-privat tjänster. För det är faktiskt så att data mining är ju fantastisk innovation och teknik. Det är inget fult och fel med det, men det behöver vara i en konsumenttjänst där du som enskild användare och brukare datasubjekt godkänner på appen att den tar upp data var du befinner dig just nu, så kan du veta var du, du köper då, de där biobiljetterna och det är jättebra. Men det fungerar inte i den kommersiella strukturen, för det är inte så att en ansvarig kan godkänna och alla sina datorsubjekts vägar. Det bara funkar inte. Därför behöver vi säga då att Office system Skapar inte reklamprodukter av kunddata. Vi genomsöker inte e-post eller dokument för analys, datautvinning eller i reklamsyfte eller för att förbättra tjänsten. Jätteviktigt. Får inte använda det för, ens för att förbättra tjänsten. Det är ett val vi har gjort. Det är helt enkelt så att vi måste ha den separeringen eh, för att kunna sälja det till kommersiell sektor. Vi var inne på just det här, vad säger Datainspektionen? Och Då är det ju lite kul att Datainspektionen kom med sitt senaste beslut idag. Eh, så det var ju väl tajmat för den här dragningen och då eh, tänkte jag att vi bara kort kan ta det här nu på slutet, de sista fem minuterna som vi har kvar. Men bara först, innan vi går till det senaste beslutet i den här kedjan av vad Datainspektionen har tittat på, så kan vi bara konstatera att i det här Salum-caset eh, så tittade man på Eh, Salems kommuns användning av Google Apps. Så det gjorde man 2011. och förkastade då kontraktsuppläggen så att det inte var värt vatten ens. Sen så 2012, i slutet på 2012 sa man okej okay, kära Salem, ni har, inte, ni har inte kommit in med någonting till oss. Vad har hänt här på mer än ett år? Ni har, eh, jag tror att de sa då ni har 12 dagar på er att komma in med vad ni har gjort. Eh, det var lite intressant, för då gjorde de ju det tillsammans med sin kunde man titta på vad De hade de hade jobbat ganska mycket på ett upplägg som de i alla fall föreslog skulle vara något som skulle kunna fungera. Eh, det var börjat Datainspektionen, på det sätt som de bör, alltså tittade på det här på ett noggrant sätt, jämförde med hur vi har det ju inom EU. Artikel 29-gruppen stämde de av med. Så i juni, 16 juni var det va, i, år, eller i, i fjol då, som man då kom med beslutet att, eh, det här 10 juni, fortsatt nej för kommunen att använda molntjänst. Det vill säga, avtalen håller inte måttet utan gör om eller avinstallera. Eh, strax därefter i september så kom man med ett liknande ärende i Sollentuna skolan och sa då att Sollentuna, som använder Google Apps, avtalen håller inte måttet utan eh, gör om eller avinstallera. Det vi har haft då, det är att vi har haft eh, kommunen Ale, Ale kommun i Skåne, sa då, och de pratade med mig om att de ville eh, helt enkelt eh, försäkra sig om att när de nu gick till Officer 65 i sina skolor, så ville de verkligen veta att Datainspektionen var okej okay med det. Jag försökte förklara för dem att det här tar lång tid och det är inte så att det här kommer vara. Datainspektionen har för mycket att göra. De har redan sagt hur det ska se ut. De ska inte gå in och godkänna varje ärende, så fungerar inte de. Och det är inte i någons intresse att de tittar på det här. De har, och vi ser och vi kan jämföra med Salem beslutet. Ale nöjde sig inte med det, utan de gick självmant och sa så här, kära Datainspektion, kolla oss. Med det så hjälper vi givetvis till, och så vi har då hjälpt Ale i att supportera dem i den här risk och sårbarhetsanalysen. Hur jobbar man med den? Hur tittar man? och tänker man från en skolas perspektiv? Vi tittade även på avtalen, guidade dem i avtalen och gjorde ganska mycket jobb med dem. Och det beslutet kom här nu då idag. Och vad säger då Datainspektionen? Då säger de att de är klara med granskningen av molntjänsten Office 365. De säger att de har undersänkt undersökt hur Ale kommun avser att använda molntjänsten i sin skol-, förskola- och fritidsverksamhet. Och Granskningen visar att kommunen uppfyller kraven i personuppgiftslagen med ett undantag. Det här visste jag på något sätt att Datainspektionen kommer inte bara kunna säga grönt ljus, ni behöver aldrig mer tänka på såna här frågor med microsoft tjänster. Så skulle det inte sett ut. Det här är ju, Datainspektionen är ju likt en skattemyndighet så att de ska ju hitta fel, de ska hitta någonting att tänka på. Det är helt rätt, det är så man ska jobba. Den bit som de tittade på här som de anser saknas för Ale kommun, det är att den här listan på underleverantörer som jag har jobbat med, som dels innehåller namn och vad de gör och kan uppdateras med en, en notifiering och så vidare, men den innehåller inte landet. Det saknades. Jag fick det här beslutet i fredags, inser direkt att här måste vi ha något svar för de kommer publicera det här på måndag. Så jag ägnat hela helgen, som var en jättefin väderhelg, till att jobba med USA. Det var inte alls en rolig helg, men det var bara ett måste här nu. För att kunna säga till IDG när de ringde mig 7.35 i morse att ja, vi välkomnar, Microsoft välkomnar verkligen det här beslutet. Det går igenom punkt för punkt alla de här viktiga bitarna. Ingen data mining. Eh, Raderingen av data är okej. Okay. Personuppgiftsbiträdesavtalet är okej. Okay. Säkerhetsstrukturerna är okej. Okay. Eh, vi, vi ser att de har ett, en kritikpunkt och vi är redan på saken och kommer att jobba för att lägga upp det här med länderna till eh, Officersystems Trust Center eh, så fort som möjligt. För det är inte bara AL utan det gäller alla kunder var Mycket intressant, och där visste vi inte riktigt vad kom, hur kom media kommer att eh, se på den biten. Det blev en, en bra artikel i IDG, och det blev ännu intressantare att se då vad Ingela, som är vår, vår eh, inspektör på Datainspektionen, som ligger bakom både Salem, och Ale och Sollentuna för den delen, hon, hon säger här då att... Eh, men när det gäller hantering av personuppgifter för egna ändamål så ser Ingela och Arverfors fortfarande skillnad i hur Google och Microsoft hanterar sina tjänster. Där Microsoft har en mer strikt hantering när det gäller kommersiella tjänsterna jämfört med de annonsfinansierade som vänder sig till privatpersoner. Så vitt jag vet så har Google samma för alla tjänster där Microsoft har två separata spår, säger Ingela. Och det är precis det det handlar om. Vi har ju tagit beslutet som är ett affärsbeslut, att inte blanda ihop konsument och kommersiellt. och Det är så vi anser att det behöver vara. Vi får inte vara någon data mining för kommersiella kunder. När jag säger kommersiella kunder så är det givetvis offentlig sektor också, men det är alltså inte, inte konsumentkunder. Så Väldigt positivt beslut, men ändå en uppföljningspunkt för oss. och Det tar vi till oss, så vi jobbar så fort som möjligt. Och det är där eh, väl jag att jag kommer få fullt med frågor, så att jag lägger på allt vad jag kan för att den här informationen ska komma och uppdateras i Trust Center. Det var det hela. och Jag håller hållit tiden, faktiskt. det är prick kvart över. Eh, så vi kanske kan göra så att om ni inte är några direkta frågor, här så kom bara till mig efteråt. Och Jag har en ganska enkel e-mailadress också, om det som ett Microsoft. Återkom eh, om det är frågor. frågar. Jag hoppas att det här har givit lite matnyttigt, så ni känner viss där, eh, kaxighet i att vi kan sälja våra molntjänster, både till offentlig och kommersiell sektor i Sverige. Tack.